Ruben Åhlén, Umeåkillen som gjorde tidningar och revyer redan som barn. På 80-talet flyttade han till Stockholm och gjorde succé med sina krönikor. Det stora genombrottet var revyn Flott och lagom med Dan Ekborg för 25 år sedan. Och 1999 kom han ut med boken Bög, så funkar det, som är vald till årets bok på Kukskalan. Känd för sin vassa penna, sin slipade satir och sina spaningar i radio. Nu aktuellt med Oscarsrevyn som har premiär i höst. Ja, men god morgon igen och välkommen Karin Åhlén. Min ex-pojkvän från Spanien fick vara med i tv. Bara en sån sak. Med Eva Attling. Det här var en härlig morgon. Vi börjar där. Hur känns det? Ja, det känns... Jag anade att det var något mellan de två. Nu äntligen kunde du avslöjas. Välkommen hit. Tack, vad roligt att vara här. Vi skulle haft en kamera på dig nästan när du såg de här bilderna på dig själv. För det var väldigt mycket och grimaser. Ja, och... men det var flera nya bilder som jag inte sett. Det var kul. Härligt. Men det finns ju verkligen mycket att prata om. Men om vi börjar, liksom, hur började allt det här med manuskrivande och revyskapande? Det är det som är så roligt. Mitt första stora arbete var för exakt 25 år sedan. Och det var just en revy som jag håller på med nu. Och det var Ulf Brumberg som ringde och sa, du ska skriva en revy för Birgitta Andersson, Ulf Brumberg, eller ja, jag och Dan Ekborg bland andra. Och det var ju så där, jag var för dum och ung för att bli nervös. För det var ju ett väldigt stort uppdrag att börja. Vi pratar om giganter att börja. Ja, alltså det är som började, då man jobbar med Povel Ramel och Hasse Tage. Men jag tyckte bara, ja men det är klart jag gör det. Idag men det är väl underbart. Fått mycket mer ångest liksom. Men det kanske var just därför som det funkar så bra. Ja, och det är därför det är så roligt nu att cirkeln är liksom sluten. Att nu jobbar jag med Oscarsrevyn som är också en revy och med Dan Ekborg. Man kan också vända på steken och säga att ett kvarts sekel har inte hänt något med mitt liv. Jag har inte utvecklats ett dugg. Men, ska vi ta det där? Vad är Oscarsrevyn nu eftersom du har varit inne på den? Det är en revy som jag har skrivit. Det är ett hedersuppdrag att få skriva en hel revy. Och som går upp i höst på Oscarsteatern som firar 110 års jubileum. Bara en sån sak. Men och revy är, ja, det är bara roligt. Alltså det är liksom ett drömjobb eftersom... Jag älskar revyer och har alltid gjort revyer. Och jag har gjort rea och gjorde revyer på högstadiet och gymnasiet. Så det här är ju absolut bästa. Vad är det som du älskar med revy då? När jag själv sitter i publiken så kan jag lätt bli, ska man kanske inte säga, lite uttråkad och rastlös. Så om man inte gillar något, om man är på en krogshow eller en musikal som man känner att det här är inte riktigt min grej, känner man efter en kvart, då är det ju 1,5 timme kvar. Men i en revy så kommer det något nytt hela tiden. Det händer saker. Så är det något nummer som man tycker det där materialet, så kommer det ett nytt. Du, vi ska kolla lite grann på en repetition här. Om vi tittar upp här så ska du få se. Jag får lov att säga, hon sköter sig riktigt bra. Va? Va? Är du lomhörd? Lite hysteri tilltalar mig. I like! Åh, tack! Oh, ja, men det var ju oväntat. Vad glad jag blir. Fast Veronica Maggio är ett stråvassare. Jaha. Och Sara Larsson är ballare. Miriam Bryant är ascool. Du är lite mer old school. Ja, alltså, ett annat år är ju tidlös. Jag älskar dig. Vad bra att du kom lite senare. Jag älskar att du skrattar så mycket själv också. Vilket gubbskratt. Hur är det när du hör... Det här kanske var första gången du hörde dem läsa den här texten. Ja, hur känns det när de tar tag i din text? Jo, men då hör man direkt att nej, men det där var kul, det där var inte så kul. Och så ändrar man och så har man ju såna fantastiska... Sanna Nilsson och Robert Gustafsson framförallt som kommer kanske med lite egna förslag. Och så går man hem och skriver om. Och vi skrattar väldigt mycket. Det är ju, alltså jag har så kul på jobbet så att det är inte klokt. Ja, men det är ju underbart. Mm. Det ska man ha. Mm. Men vad skulle du säga är hemligheten bakom att skriva ett roligt manus? Jag tänker, där är väl prestationsångest om något. Jag var ju journalist länge och skrev liksom roliga texter i skrift. Då tänkte jag, men det är väl bara att skriva samma sak för scen. Men det tog ju ett tag innan jag... Nej, det är en helt annan sak. För det som kan vara roligt... På papper. Liksom. Vi har ju flera nummer nu som vi inte vet är de här roliga eller inte. För att vi skrattar ihjäl oss när vi läser dem. Men när man går upp på scenen så händer det någonting. Antingen faller det platt eller så blir det ännu roligare. Man vet inte riktigt det. Men det är inte svårt för dig att skriva roliga texter, menar jag. Det är liksom, du har inspiration hela tiden. Ja, så gott som hela tiden. Jag har ju mycket hjälp också. Vi såg här Edvard af Sillén som min älskling, vår genialiska regissör. Han har verkligen hjälpt mig och lockat fram... Det sägs mycket, ja, han är så bra på att locka fram det bästa ur artister, men jag skulle vilja säga att han lockar fram det bästa ur
den här gamla uven också. Ja, men det är ju inte så dumt. Men du, är det viktigt att fånga samtiden på något sätt i de här texterna att när man ska ja, få fram humor? Ja, en ska ju lite grann spegla samtiden och det kommer vi göra också. Vi kommer att ha lite aktuella saker som man kan byta ut så där efter ett tag. Men det är ju ingen, det är ingen politisk kabaré. Det här är ju liksom Oscarsteaterns pampiga, lyxiga med showprakt och skratt. Och vi ska inte ha ett 12-minuters nummer om flyktingkrisen till exempel. Nej, men det, däremot så kanske man ju, vi kommer ju inte blunda för det. Vi kommer inte bara skratta bort allting utan vi kommer att göra det på vårt sätt. Men hur mycket hänger du med? Men du bor ju faktiskt inte i Sverige, du har bott många år i Spanien. Jag ska tala om för dig, vet du vad? Det finns en sak som heter internet. Det är lite nytt. Det är inte bara en fluga. Nej. Du har koll. Men om vi pratar om det här med humor, alltså hur skulle du säga att nu har du jobbat i branschen i 25 år som du sa. Hur tycker du att humorn har förändrats på den tiden? Har den det? Ja, då var det ju klassisk revy jag gjorde och ja, då visste man inte, då var det lite mer lorry, det var lite roligt med sex och sånt där. Och sen så jobbade jag med rea i många år tillsammans med Hans Marklund och då var det väldigt roligt att göra lite elaka parodier och ja, det hette ju roligt elakt aktuellt. Så man drev och sparkade ganska hårt då mot topparna. Humorklimatet idag, det är många som kommer till mig, hur ska ni kunna göra en revy? Man får inte skämta om något. Alla blir ju kränkta hela tiden. Men den här rädslan för att kränka människor föder också en viss ängslighet. Som är humor i sig. Så jag skulle vilja vända på steken. Det kan man skratta åt. Det här. För de flesta människor vill ju ändå väl. Men man vet inte riktigt. Vad säger man nu då? HBTQP. Eller ja. Transperson. Fick jag någon bokstav fel det, där nu? Det finns något komiskt i det här. Välviljan som ändå slår fel. Och just den här nervositeten. Det kan man göra sketcher av. Men känner du, hur anammar man de här ämnena då? Som du vet att, oj här kan det bli känsligt, här kan det bli fel. Jo men som jag just sa, är det nog den här svenska ängsligheten som man kan driva med. Som jag nog kan få lite igenkänning i publiken. För det finns ju massa idioter i världen och även i Sverige. Men jag tror ändå de flesta människor vill väl. I alla fall det måste man tro, annars orkar man inte leva. Nej. Och det till skillnad då från rea som jag pratade om innan, vi skulle vara lite elaka, så vill jag i alla fall med den här revyn vara lite varmhjärtad faktiskt. Utan att det blir tråkigt och mesigt på något sätt. Men man ska gå därifrån med en liten feelgood stämning, känsla i kroppen. Och skönt, det behövs. Förhoppningsvis. Ja, i de här tiderna behövs det. En revy som man skrattar åt, men med hjärta. Och showprakt. Ja, såklart. Det är mycket det här, känner jag. Ja, men jättehärligt. Det ska vara lite glitter över hela också. Ja, gud. Man får ju allting. Man får ju liksom shownummer med Sanna Nilsen och sådär. Men det är ju det, återigen, det här med revy. Jag tror det var Dan Ekborg som sa, det är som en pytt i panna. Man kan slänga i vad som helst. Och det är ju en dröm för en textförfattare. Jag får ju skriva de här förhoppningsvis fyndiga sångtexterna. Men jag får ju också skriva pladask-sketcher, liksom. När den folk drattar på ändan och jag får skriva en tänkvärd monolog. Sen vet vi inte än vad som kommer med. Men... Stor bredd, verkligen. Ja, och roligt. Vad härligt att ha dig här, Kalle. Tack. Jätteroligt och stort lycka till nu. Tackar. Vi håller alla tummar, verkligen. Ja. Tack! Nu så ska vi äntligen